välkomna! Nu är det dags för... Vad ska vi göra? Laga pasta! Ska vi laga pasta? Men du, har vi handlat om mat då? Har vi handlat om mat? Nej. Jag måste gå ut. Måste vi gå ut? Ja. Aha. Hur låter det när man handlar då? Pip, pip. Pip, pip. Ja, ska vi handla lite mat då? Sen ska vi faktiskt göra pasta carbonara. Kan du säga det? Pasta nana ska vi göra. En liten variant utav pasta carbonara blir. Ska vi gå? Okej. Okay. Vad ska vi göra nu då? Vi ska betala maten, eller hur? Ja. Titta där. Spännande. Vad har du handlat här då? Ja, hur mycket kostar den då? En kronor. Mycket kronor. Så, hur många kronor blir det? 16 kronor. 16 kronor. Ja. Då tar jag mitt kort här då. Ska betala. Oj, jag har kort. Jaha. Vad har vi handlat med då, Vince? Ost vill vi handla. Vi handlar ost? Mm. Där vill vi handla. Mm. Ska du blippa den då? Så. Hur många kronor? 16 kronor. 16 kronor också. Kan du dra kortet åt mig? Så. Kan jag få tillbaka kortet nu eller? Måste du... Tack, tack. Snällt. Ja, vad har vi handlat mer då? Förutom pasta, ost? Och den. Och den? Vad är det för något då? Ska vi ha yoghurt i? Nej. Nej, vad är det för någonting? Det är grädde. Det är grädde. Det är blippa. Där kan du blippa. Ja, snyggt. Det är mycket bokstäver. Mycket bokstäver. Hur mycket kostar den då? Du får den. Får jag den? Den. Var den på köpet? Ja, tack. Det var snällt. Okej. Vad är det för något? En flicka. Ja. Det är potatis. Är det potatis? Nej. Smakar det kanske är potatis? Mm. Mm. Ta en tugga. Det är inte farligt. Det är svamp. Kanske är det svamp? Så det är svamp. Och det här då? Vad är det för något? En blomma. Ska vi ha blomma i maten? Okej. Okay. Kan du... Ska du lukta på den då? Lukta på den. Luktar jättegott. Jag vill vi ha. Ska du handla den först? Okej. Okay. Oj, oj, oj. Ja. Vad är det för något då? En ost. Det är en stark ost. Ja. Det är gott. Är det gott? Titta! Oj! Nu ska vi börja laga mat! Let's go! Let's go! You think you know me? Oh! Say I'm as cold hearted as they come. You think I'm slowly cutting my ties with you that I'm done. Here's what you don't know. Sådär, och här har vi ju även allt annat gojklipp. Nu ska vi skära champinjoner. Ja. Mm. Så, då har vi lagt i champinjoner, ungefär 300 gram, och lite olivolja, och en vitlökskrem.
Titta. Oj. Vad händer nu? Det är surt. Det är surt. Jag tror att du åker till salt nu, eller? Det ska vi inte göra. Så. Vill du ha vatten? Vill du ha vatten? Den vatten. Så, kan du röra om det? Nej, men nu har vi i alla fall lagt i champinjoner, en vitlöksklyfta och lite olivolja, helt enkelt. Hörru du, det räcker nu. Lilla tjuven. Så. Bra! Lite utanför, men vi ska passa på. Nu kommer inte kyckling. Nu kommer kyckling här, ja. Oj, lägger du tillbaka den? Vatten. Vad var det för något? Var det lök? Mm. Jag vill inte ta vatten. Ja, det är lite starkt. Hemskt. Var det gott? Var det gott? Det är lite. Ja. Var det lite surt bara? Ja. Vi får ta en. Ta en då. Yummy, yummy! Yummy in my tummy! Oj, oj, nej, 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 du. Då lägger vi i... Då lägger vi den i pannan istället. Pasta överallt och kyckling, små bitar överallt. Salt. Är det så ont? Men nu ska vi hälla i lite matlagningsgrädde här i. Håll still. Håll still, håll still. Kolla. Ha, hur, oj. Hur går det här då? Skruva locket. Går det bra då? Blir det nog mat? Ja. Ser ju jättegott ut där. Är det stängt nu? Nu kan du få lägga i lite sånt här. Mm. Kan du ta ett blad? Så, och så gör du sönder det. I små bitar. Så man gör små. Lägger man i så. Kan dela på den? Nu äter jag bara pasta och kyckling nu. Nu söker jag majsena. Men titta här. Den här vill jag ha. Ja. Ja. Är det tråkigt, Vince? Vad har du? Du har den. Här. Så, den här gör att det blir lite krämigare. Vi ska öppna den bara. Så, kan du hälla här i? Kan du hälla här i? Så, med. Mera. Så, lite till. Jättebra. Kan. Lite till kan du ta. Mm. Okej, nu blir det pudding. Ja, så kan det gå. Så kan det gå. Lite till så jag. Och lite mer fick jag. Vi häller bort lite grann. Det majsena gör, det är att det gör faktiskt, man kan göra stuvning på det. Så det gör att gräddsåser och så sväller lite grann. Oj, oj, nej, och du inte öppnar i botten.
Då har vi majsena överallt. Ja, titta. Som ni ser så blev det väldigt krämigt. Jag kommer nog behöva tillsätta lite mjölk. Men det gör ingenting, det är bara mer sås. Helt enkelt. Vad tror du? Ja. You think you know me. Say I'm as cold hearted as they come. You think I'm slowly cutting my ties with you that I'm done. Here's what you don't know. Feelings they grow slow. I've just been caring for mine. Now I can feel it. Now I believe it. Baby, tonight is the night. I'm gonna call you up in the name of love. Ja, det finns något i mannen. Men skulle du kunna filma pastan? Ja, här kommer pastan, Hanna. Som du filmar där i. Så, då är faktiskt maten klar och det är kaos här. Vincent är väldigt lugn och snäll, men det är väldigt rörigt. Så här kan det se ut när man lagar mat med barn. Och det är helt okej. Vi är i alla fall färdiga nu. Och nej, men vad gör du nu då? Vad hittar du? Inte munnen. Hör du? Det där är skräp. Han brukar inte få stå här på... Ja, jag ser det. Att det har kommit lite där. Vi får faktiskt gå och byta kalsonger nu. Och gå på pottan. Ja. Byta. Ja, vi får byta kalsonger. Du har Sweden-kalsongerna. Vad hände då? Kom det lite kiss? Ja, lite lätt. Så att, en liten olycka på det också. Men, så nu går vi och byter kalsonger min. Och sen sätter vi oss och äter. Så får vi höra vad du tycker om maten. Ja, äta lite pasta. Mm. Är det bra? Ja. Ja. Ser det gott ut? Ja, titta. Varsågod. Oh. Har du en mustasch? Så, det här är alltså det färdiga resultatet. Vi har inte allt för många ingredienser heller. Det är mellangrädde, champinjoner, kyckling, bacon, en vitlök, salt och peppar typ. Och så lite färska kryddor. Och idag valde jag thai basilika, men man kan använda vad man vill. Något som ger smak. Så mycket. Vad sa du? Så mycket. Här? Så mycket. Så mycket? För mycket. Vad är det som är för mycket? Jaha, det var för mycket i munnen. Mm-hmm. Är det gott då? Ja. Är det gott? Ja. Har du lagat den här maten? Ja. Ja, ska vi hämta en liten gaffel till dig kanske? Ja. Jag blandar glassgaffel. Så. Mm. Hallå. Ska jag skälla lite på honom? Du, nu undrar jag vart minneskortet är. Minneskort. Till min bloggkamera. Som du sa att du fick en givegård, det har jag. Det ligger i mitt toppfack på väskan. Jag kan visa det direkt. Minneskortet är slut och jag hade kunnat filma någonting mer. Du fixar mer än slutet, du fixar. Det är redan klart. Men har du gjort det med GoPro? Ja, men det är skitsvårt. Vad gör du va? Ut och jaga fåglar. Va? Det är så ja. Nej. Jo, det gör du. Nu gör du det. Det är ganska snyggt, okej, men... Ja, det syns inte skogen i alla fall. Skoja bara, det är jättefin Kasper. Vi känner på den då. Tjejerna jagar mig. Åh, så ler den mysig. Tjejerna jagar mig så jag måste vara kamouflerad. Ja. Jag tar lite på sidan då så inte petar i din mat. Jag här, ska jag smaka? Nu smakar jag lite då. Mm. Är det gott, Vince? Mm. Var det god mat? Det var jättegott. Nej, kamera. Nej, kamera. Som håller med sådär grejer. Ja, grejer. Håll inte kamera. Nej, håll inte. Det är mammas kamera. Ska jag ge den till mamma då? Mm. Okej. Okay. Det här är din kamera. Ja,
Ja, jag har äntligen fått tillbaka min vloggkamera och perfekt till slutet. Men alltså jag ska erkänna att det har varit väldigt svårt faktiskt och fotas. Det ska bli snyggt, men jag har gjort mitt bästa i alla fall. Så hoppas att det blev någonting. Men så här blev i alla fall det färdiga resultatet. En väldigt krämig och mild pastasås med kyckling och champinjoner och massa godis. Och jag önskar verkligen att kunna känna doften här inne. Varför står du hela tiden? Det är så himla gott här inne när vi har lagat så fin och fräsch, härlig krämig pasta. Men hur kommer det sig att du inte känner doften då? Jag känner ju doften. Du ljuger. Vill du veta vad det är där? En massa blomjord och vatten. Jag ska ändå duscha. Ja, men upp med den då. Det rann verkligen, alltså geggamoja ur den. Jo, alltså hur kan du... Du minns, du kan inte prova den här, den var lite skräpig. Dunk! I'm calling the police on you! Cause you're skateboarding on the building! Dunk! Dunk! Vi är här och tack så jättemycket för att ni har tittat. Tummen upp om ni vill se mer. Och kommentera gärna vad vi ska laga härnäst. Kan du säga hej då, Vince? Hej då. Hej då.